Yeah.
kämpar om makten. Och i andra länder är det redan krig. Alla motgångar ute i världen, och även här hemma, gör en smid. Jag säger en sak, du måste vara säker. Att det de sysslar med, det måste vara fel. Varför kan inte alla vara sams med varann? Vi är ju ändå människor allihop. Varför kan inte alla hålla ihop med varann? Yeah.
Någonstans på andra sidan råder tystnad, mörker och fruktan. Någonstans bortom våra sinnen råder hat och tomhet utan slut. We'll be right back.
utav en tår som rinner ner på min kind. Jag känner mig väldigt liten, ska jag orka följa